So it's not that the world is hostile that engenders the fear. Det är inte så att världen är fientlig. Det är inte det som ger rädslan. It's this feeling of emptiness or meaninglessness that is the most fearful of all. Det är känslan av meningslöshet som är den mest skrämmande av alla. And this is why people cling to religions and cling to philosophies so tightly. Det är därför som människor klänger sig fast vid religioner och filosofier så starkt. I would like to ask, you say that anything that appears is made by a decision. Could you continue that reasoning to say that any disease or illness is a matter of choice in the end? Yeah, you want to translate that to Swedish? Eller du får jag säga det. Ja, nej, alltså David säger, vilket jag kan anamma, att allting är i grunden ett beslut. Allting som inträffar är i grunden ett beslut. Och då undrar jag och ställer honom frågan, är det alltså sjukdomar och så, alltså, är det också? Är det verkligen så? Kan han beskriva hur det i så fall fungerar? Att sjukdomen är ett beslut eller är orsakat av ett beslut inom en själv? Yes. We could say yes, that's definitely the case, that all illness is a result of a wrong-minded decision. Så är definitivt fallet att sjukdom kommer från ett felsinnat beslut. And as a solution, the right mind or the correction is offered in which illness is impossible. Och som en lösning så är det rätta sinnet kommer som en symbol, som en korrektion, en rättelse. And so this is why we must teach and learn the meaning of forgiveness very, very carefully. Så det är därför som vi måste lära oss meningen med förlåtelse väldigt noggrant. When Jesus was here, there was no problem too big or too small. När Jesus var här så fanns det inget problem som var för stort eller för smått. It did not matter whether it was a psychic disturbance, like a demonic possession. Det spelar ingen roll om det var en psykologiskt problem som att ha en demon, besatthet. Yes. Or something that seemed to be, we could say, like leprosy, or blindness, or deafness. Eller någonting som lepra, eller blindhet, eller dövhet. Yeah. Or death, even death of the body. Eller även kroppens död. Which was, we might say, is the most extreme form of sickness. Som är den mest extrema formen av sjukdom. If you say, how sick is your mother? And you say, she's dead. That's taking it pretty far. Så om någon frågar hur sjuk är din mor och säger hon är död, så är det gå mycket långt. Yeah. This is also why the story of Lazarus in the Bible is such an extreme example, because he was dead for about 3 days. Så därför som historien om Lazarus i Bibeln är ett sånt extremt exempel, för han var död i 3 dagar. Yeah. So the principle of miracles shows that there is no order of difficulty in miracles. Så mirakelprincipen visar att det finns ingen rangordning av svårigheter i mirakler. Yeah. If some parts of the Bible are wrong, some parts are right, you say. Did he really raise the dead? Isn't that just told for you to believe like a child? No, in terms of the script of time, those events actually happened. I tiden så har de här sakerna verkligen hänt. And att Jesus väckte upp döda, frågan om det verkligen skedde. but I would say Andligen döda, men kanske inte fysiskt döda. Physically dead. Yes, they were physically dead. yes, they were physically dead as well. But once you understand this metaphor of the dream, you see that even death in the world is just a symbol. När du förstår the metaphor of Death in the world is still a symbol.
När du förstår drömmens metafor så är död i världen fortfarande en symbol. And what I mean by this is that it seems in this world that bodies are born and that bodies die. Och det verkar i den här världen som att kroppar föds och att kroppar dör. But it's like a part of a story. Men det är som en del av en historia. And actually, bodies are images, I verkligheten så är kroppar bilder. like the pig and the plant Som grisen eller plantan. and the star Stjärnan. and the tree Trädet. and the black hole. Det svarta hålet. This is a cosmos of images. Ett kosmos av bilder. And so all of the images are equally unreal. Och alla bilder är lika overkliga. There are not some living images and some dead images. Det finns inga levande bilder och andra döda bilder. Images never really are born and they never really die. Bilder är aldrig födda och de dör aldrig verkligen. It's like reading a story or a fairy tale Det är som att läsa en saga. about Pinocchio or Peter Pan. Om Pinocchio eller Peter Pan. It would be like saying, is Pinocchio still alive? Det är som att säga, lever Pinocchio fortfarande? Well, he's a storybook character. Han är en sagobokskaraktär. But he never really was alive, people would say. Han levde i verkligheten inte. So how can he still be alive? Hur kan han fortfarande leva? He's just a fictitious character. Han är bara en fiktionskaraktär. Yes. It's the same with everyone, all of these bodies and all of the bodies throughout history. Och det är samma sak med alla de här kropparna och alla kroppar genom historien. It's the same with the mountains, and the oceans. Samma med bergen eller haven. It's all fiction. Allt är fiktion. But you will not achieve peace of mind until you see it all as fiction. Du kommer aldrig uppnå sinnesfrid förrän du ser allt som fiktion. I always hear about these controversies of books that come out. Jag hör alltid om de här kontroverserna omkring böcker som kommer ut. There was one woman named Marla Morgan who wrote a book called Mutant Message Down Under. Det var en kvinna som hette Marla Morgan som skrev om budskap från andra sidan. And when she came back from the Aborigines in Australia, there's a big controversy. När hon kom tillbaka från aboriginerna så var det en väldigt stor kontrovers. Because she wrote about her encounters with the Aborigines and the telepathy and her experiences in the walkabout. Hon skrev om sitt möte med aboriginerna och telepatin som de hade mellan varandra. Yeah. And the controversy was, did she just make this whole book up or did it really happen? Kontroversen handlade om, hände det här verkligen eller hittade hon på den här boken? And then another friend of mine, Jimmy Twyman, wrote a book called Emissaries of Light. Och en annan vän till mig, Jimmy Twyman, skrev Emissaries of Light. I don't know if it's in Swedish or not. Yeah. He came over to Europe and he went up into the mountains and met the Silent Brotherhood. Han kom till Europa och han gick upp i bergen och mötte the Silent Brotherhood, det tysta brödraskapet. Yes, it's in the mountains near Bosnia, Kosovo. Det är uppe i bergen nära Bosnien, Kosovo. And these beings would sit in silence to heal the whole universe. De här varelserna satt i tystnad för att hela universum. And so he wrote his book and then another big controversy. Så han skrev sin bok om det här och en till stor kontrovers uppstod. Did this really happen or did he make the whole book up? Hände det här verkligen eller gjorde han upp den här boken? Hittade han på den? And then more recently my friend Gary Renard writes a book. Och nyligen så skrev min vän Gary Renard en bok. And in his book he has two ascended masters, Arten and Persa, that come and sit on his couch. Och i hans bok så kom två uppstigna mästare till hans rum, till hans soffa och satt på hans soffa. Yeah. And they appear to him for 8 years, teaching him about A Course in Miracles. Och de visade sig för honom under 8 år och lärde honom om en kurs i mirakler.